Och okay, alltså, alltså som ni ser så fick jag literally en ståbror pet i en kista. Jag kommer ni ihåg förra gången när jag fick en cat. Nu fick jag en red panda som är typ en rare tror jag. Men som ni ser, sloff kostar, det är också en gul, så kostar 1000. Så jag fick en red panda som är pretty bra faktiskt nog. Så ja.